Ja du Anna, jämställdhet och mångfald. Det är två begrepp och vi tänkte att vi skulle göra en liten disclaimer här idag. Mångfald handlar ju om kön eller genus, sexuell läggning, hudfärg, klass, ålder, funktionsvariationer, etnicitet, nationalitet och även vikt. Vi har fokuserat på ett av de här begreppen och det är kön idag. Och därför så är det stora fokuset just på jämställdhet som är en bristvara i teknikbranschen under dagen. Därmed inte sagt att mångfaldsperspektivet är självklart närvarande. Men vi vill göra den distinktionen mellan mångfald och jämställdhet idag. Ja, och varför har vi gjort det då? Nej, vi tycker att vi har tolkningsföreträde när det gäller just den frågan, så att det är lättare att prata utifrån genus, givet att vi befinner oss där vi är. Ja, ska vi dra igång den här filmen? Nu Vi har kör gjort en vi film. liten kort film som introduktion. Annika talar väl egentligen om varför vi finns. Och varför. Du sa i morse att det var en jäkligt liten scen. Hon boxas kan jag säga. Värsta flexen. Ja, tur. Jäklar. Jag höll på att gå illa. Ja. Ta över. Okej, isen är bruten i alla fall. Ja, nej men kör på Anna. Det är en ganska dyster bild och en dyster tillvaro som man kan uppleva i den här branschen. Men vi tror ändå att det finns lite
hopp framöver att den här frågan börjar få lite mer fokus. Men nu ska vi ta en kort stund innan första talare går på och sätta ramverket för dagen. Mm. Och vi tänkte börja med startups och entreprenörskap. Vi skrev en rapport för Internetstiftelsen i somras om innovationsscenen i Sverige. Där vi kom fram till några saker som är värda att nämnas. Men först lite grann ramverk vad gäller internetekonomin. Vi är ju ändå på internetdagarna. Den utgör drygt 8% av vår BNP idag. Och om en 3-4 år så kommer den utgöra mer än 10%. Boston Consulting Group kom ut med en rapport i somras. Det är säkert många här som har läst den. Och där de menar att innovation och entreprenörskap är absolut kritiska för tillväxt i Sverige. Ja, och så har vi ett intressant faktum att man ser att 2/3 av Sveriges ekonomi kommer ur det som man kallar innovation. Och att 80% av alla nya jobb som skapas i Sverige finns i bolag med under 50 anställda. Mm. Det här har man kommenterat i en rapport som McKinsey har skrivit som heter Diversity Matter, som jag rekommenderar alla att ladda ner och läsa. Den är 80-90 sidor lång ungefär bara. Det är ingen brist på rapporter. Nej. Okej. Så omedvetna föreställningar, vad har det med någonting att göra egentligen? Det är ju någonting som du och jag, Anna, kommer tillbaka till hela tiden. Man kan lagstifta, man kan opinionsbilda, man kan slänga fram förebilder, man kan ha mentorer och så vidare då för att öka jämställdheten i teknikbranschen. Men det här med omedvetna föreställningar, eller unconscious bias som det heter på engelska, är någonting som ligger till grund för att det går så sakta. Ja, och det påverkar ju verkligen allas världsbild, och det kan till exempel leda till att man ser att man inte ser så många kvinnor i ledande befattningar, och kanske det som är väldigt mycket på tapeten nu, att vi ser inga unga tjejer som, eller färre unga tjejer som söker sig till teknikutbildningar. Mm. En sak som man kan göra själv, det är att gå in på och göra ett test som heter Implicit Association Test, eller IAT-test. Som ett vedertaget test som många forskare använder runt om i världen för att mäta omedvetna associationer. Jag gjorde det här testet i söndags kväll. Jag vet inte om ni har sett Absolut svensk på SVT med Soran Ismail. Han gjorde också det här testet. Och det visar sig att trots att jag jobbar med de här frågorna och tycker att jag har en koll på mina fördomar, så hade jag en viss preferens för vita personer jämfört med svarta. Det var inget roligt alls, måste jag säga. Så den är lite sån här ögonöppnare, så gör gärna det. Mm. Och här har vi två kvinnor, Jeanette Johansson och Malin Malmström. De är biträdande professorer på Luleå tekniska universitet. Och det här var lite grann startskottet för dels för Genius och dels för den här innovationsrapporten vi gjorde i somras. Jeanette och Malin har tagit fram en rapport som heter Hur går snacket? Det heter Under ytan, hur går snacket och vem får pengarna? Där de har gjort studier när det gäller offentlig finansiering. Mm, av startups. Rapporten är kanske bland det bästa, bland det bättre vi har läst. Mm. Så att det här är, den ska ni alla läsa och bli inspirerade av. Vare sig det gäller ICT eller inte, så finns det otroligt mycket matnyttigt i den här rapporten. Mm. Och just den här rapporten adresserar de här omedvetna föreställningarna. Där man alltså har suttit med i de här urvalsprocesserna. Där Almi och Vinnova framförallt då har suttit och bedömt män och kvinnor med affärsidéer. Och sen mätt vilka som har fått pengarna. Jeanette och Malin, de har identifierat 7 strukturer som faller ut ur de här intervjuerna. Jag tänkte att vi ska ta upp 3 av dem i varje fall. Mm. Där då identitet är den första. Och då är det så här att om de här handläggarna sitter framför en kvinna och en man, och så är vi lite framåtlutade och vi är engagerade, så säger man gärna så här att kvinnan då är lite yvig och lite flummig och vimsig, medan mannen är liksom, vet vad han talar om och är på och allt. Liksom visionär. Visionär. Mm. Gick jag på
Ja, och fram, identitet då, så säger man ofta att kvinnan, hon får bli hon och möjligen företagare, medan mannen är då entreprenör eller företagare. Men det är han, man refererar aldrig till mannen som en han, utan det är entreprenör och företagare. Mm. Superlativer. Om kvinnorna ens får superlativer är ju inte i samma utsträckning som männen. Men männen, de är superbra, jätteduktiga, otroligt visionära. Medan kvinnorna, vad får de för superlativer? Ja, de får inga superlativer alls. De blir oftast refererade i passiv form. Ja. Att de är någonting eller har någonting. Medan männen då är att de kan och de gör. Mm, som så är aktivt. Det är väldigt stor skillnad. Det här är det läskigaste. Det är lite läskigt. Vi bestämde oss innan vi klev upp på scenen att vi inte skulle tycka så mycket. Vi skulle vara lite neutrala så där. Men det är svårt att inte tycka om det här sista, Anna. Ja, utifrån det här, om man ser då vad som egentligen finns i publika debatten i Sverige och i världen, så är det innovation och entreprenörskap. Det är de två stora som finns i varenda tidning, i varenda politisk debatt, i alla branschorganisationer. Innovation och entreprenör. Och enligt den här då studien och många andra studier så är det aldrig, alltså kvinnor är inte innovatörer eller entreprenörer. Eller det är bara idékläckare. Ja. Så det här är inte så kul. Då tittar vi lite grann. Vi letar, jag vet inte om ni läser Breakit och Dagens Industri, det är digital någonting. Men där, det har varit en artikelserie ganska nyligen då om ojämställdheten vad gäller finansiering av kvinnors företagande. Vinnova, som är Sveriges innovationsmyndighet, har finansierat 30 företag i år. I alla fall när vi kollade senast. 6 av dem är grundade och drivs av kvinnor. Stockholm Innovation and Growth är en inkubator som delvis är finansierat av offentliga finanser. De har finansierat 15 bolag, varav en är grundad av en kvinna. Och Almi, som vi alla känner till, har finansierat 20 företag. Och en är grundad av en kvinna i år. 8 miljarder kronor totalt. Och det var det offentliga riskkapitalet. Sen har vi privata finansiärer också. De två största är Creandum och Northzone, som fokuserar på framförallt tech- och internetföretag. Say no more. Och den här fick de svara upp på i media. Så vad säger de ansvariga då? Vad säger de ansvariga? Titta lite grann på den där. Vad säger vi om den där? Alltså det är ju lite förväntade svar kan man väl säga. Och lite ursäkter. Mm. Då säger vi så här. Jo då, det går visst att göra en massa saker. Framförallt att ställa krav på urvals- och bedömningsprocesser, eller hur Anna? Mm. Vi frågar oss lite grann, vad är det för krav i rekryteringsprocessen? Är det inkluderande så att det gäller både män och kvinnor? Vi tänker också på standardisering, och framförallt när det gäller offentlig sektor, där det då är lag på myndigheter att de ska ha jämställdhetsplaner och att de ska inte missgynna några grupper i samhället. Men vi ser inte riktigt det inom just när det gäller finansiering. Så att standardisering, den kanske man inte kan lägga på privata sektorn, men definitivt på våra statliga skattepengar. Mm. För då blir de här strukturerna identifierade och adresserade och kan inte längre hållas dolda. Och sen så följer man ju upp det här såklart då. Och sen slutligen då att presentera statistik. Det är siffror som snackar. Presenterar de statistiken, hur det ser ut och vara transparent hela vägen. Mm. Vi avslutar vår korta lilla spaning just. Nej, kan vi inte få ta... Ja. Det vet inte vi. Nej, vi vet inte. Ska vi repetera frågan? Kan vi få mikrofon?
Den där kan vi ta i panelen. Jag tycker så här, vi parkerar den till panelen, för det där kräver ett litet längre svar faktiskt. Ja. Men det här med att det inte finns kvinnliga entreprenörer. Var är Mikaela någonstans? Mikaela Holst, jag för talan lite grann för dig för att du inte har mikrofon. Eller vill du ha? Här, ta den. Vinlunchen, tänker vi på. Vinlunchen, ja. Jag hade ett ganska stort behov från mina medentreprenörer där ute. Att det var många kvinnliga entreprenörer som ville ha nätverkande på tider som de klarade av. Och det är oftast dagtid. Så att jag satte ihop en vinlunch för kvinnliga entreprenörer. Och på ett par dagar så fick vi över 750 intresserade på den lunchen. Och fullt så många kunde vi inte vara tyvärr. Så vi fick sälja, vi gav upp biljetter till den här lunchen. Och på en timme så tog 150 biljetter slut. Så att det här med att det inte finns några kvinnliga entreprenörer. Just det, bra att vi... Tack Mikaela. Ni är självklart välkomna att ställa frågor, men precis som Anna säger, vi har ett tidsschema att hålla, så tänkte vi springa runt med mikrofoner efter paneldiskussionerna som kommer efter våra tre huvudtalare idag. Ja, men då kör vi nästa grej. Vi ska alldeles strax gå igång med första blocket talare, men innan vi släpper på Marcin. Det här är Maja Fjästad. Hon är statssekreterare hos Kristina Persson som är minister för strategi och framtidsfrågor. Och hon pratade några minuter, blev intervjuad några minuter om problemen med näthat och nätvåld som är någonting, och cyberfeminism som våra nästa talare ska prata om. Så en kort liten brygga från det vi pratade om till vad vår första huvudtalare ska prata om. Här har ni Maja. Vi har jagat henne, men hon har för mycket att göra så att hon får komma på film istället. So briefly, Maja, what was the session about? This session was about a very important topic of gender-based violence online. And we were discussing this very severe reports that coming that women are leaving the internet. We see the gender gap increasing, partly due to harassments online by women. And we heard some very very disturbing reports from the participants about women being harassed and followed, and especially women's rights activists and human rights activists. So what can be done and what is the nature of this problem? That's right. And you have called yourself Sweden's cyber feminist. Why so? Well, that was actually the first stand taken by our new Minister of Foreign Affairs, Margot Wallström, that she wanted to pursue a feminist foreign policy. And of course, this policy has to be implemented in all parts of policy. And I think that the cyber issues is one of the most important global issues to pursue as feminist policy. And these are global issues, and also technology is a very important field of power today. So to empower women, we have to empower women online. Of course. And how did Sweden's cyber feminist contribute to this session? Well, I tried to raise a few issues, both from a state perspective, but also from a more normative perspective, pointing out that we are at risk of losing very important values of internet if we have a special set of norms online, if we do not very clearly take a stand that harassment online is quite as severe, or even in some cases most severe, than harassments offline, that we have to protect the voices of women and human rights activism and lesbian and gay activism, all these voices that tend to be vulnerable to harassment online, has to stay online, otherwise we risk losing our free and open internet. And lastly, why was this session so highly appreciated by the audience, do you think? Well, I think it points to a very real problem that many people are facing, and many people here are facing, that are very important internet activism. And I also think that we had a very vivid discussion, and also being very clear on that we don't want a protectionist policy. We want women to be able to do what they want online. There are no such thing as a risk behavior online, but there are illegal behavior online, and that is the problem. Not to show yourself online, to put on selfies online, to have strong opinions online. That is not a risk behavior, but there are crimes online, and that is the problem. Thank you very much, and have a pleasant day the rest of the event. Yeah. Thank you.